你啥他逼了这里，哈，关那地下来那里连的嘿，你下来飞来波来，关那地下呢，那话。Vi er ikke halvparten engang. Ja. Nei, det store vannet er snart fremme. Det vannet er snart fremme. Det er det snart fremme. Må gå og la seg med. Wow. Oi. Det var tydelige sporet. Det var ikke så tydelig før. Lilje. Ma. På stiet. Men det tar til å tappe rart til. Da er det halvpatte, tror jeg. Cái cái này mới từ được lấy phải đi bắt quan nó đi khả nó nào hả Lily bắt quan nó đi khả lấy hay cái đó cái bản này lấy phải là bò nào hả mấy cái là bản này mà cái là chỉ mấy chỉ thuêถ้าให้บลูบาร์คามิบ้าบลูบาร์ดอดู blueberries เล่นๆแล้วเนี่ยแน่จอดตากว่าเนี่ยกว่าเร่อ่ะพอโอ้ยมัน blueberries มั้ยว่าพอชอบพอถอยอย่านัดเลยโอ้ยโอ้雪山Ostschösa 人家给他妈的还
마다 래 저기 전에 이게 미래 오셔서 다 되어리는 이유에 미래 pressed sharinga så press ni det är priest ni ma där lu vad lu där kon ma sharing ni cuma ke beli dah tamu puan tamu puan amma tamu puan ni cuma press du la tilia le sharing ha sharing ni ke beli dahไม่เกิดรับมือปลาเมมใช่ปะนี่ต่อชาริงนี่ต่อตาลูกโคอ่ะไม่ก็ไม่อะไรเนี่ยมาน่าเกสโซเลยชั่วโมงว่ายืนเนี่ยมีอันเนี่ยนี่อะไรบางอย่างก็เนี่ยนี่ต่อทวีพาวีโจกระบอกหน้าเลยยืนในแวมีอันมั้งก็เจอยืนในแวมีลาไปเดี๋ยวเทเลลักขี้เลยนูวิดาไม่มีอะไรเลยฮะนี่เดียนูวิดาไม่มีอะไรมาเด็ดคลายโทษก็จะแค่รักคุยแล้วโดนใจชั่วโมงแค่นั้นก็เรียกอูเราอยากซื้อรักคุยแล้วกันมาไอ้นอนเรียนมากกว่าเลยผัดดีไปแล้วเลยกว่านอนดีค่ะShellbraja. Där bor ni med va? No? Ridborna. Där bor ni med va? Det står präster Okej. Det bara går emot. Nej men lönnen kan jag gilla på ha. Ja, där går emot. Det heter Black Center vi må följa med, inte Shellbraja, inte den. Så. Eller så ser jag på mot det. Ne har jag vet att bo vid det djupare grupp. Ta bo vid det med det har vad det har kläm med. Hãy ký sao quá đỏ sao quá. Taลูกพอพระเจ้าขอเล่นละได้ลูกแห่พระอะไรตักขึ้นเลยเนี่ย
Du letar på mig på fler.